Va? Mi spari una tonnara, ok. Riesco a cercare nei video. Come me voglio Minecrafter. So, voglio vedere tutto. Ja, jag läste nyligen en tidningsartikel om att det var en kvinna som jag inte vill ge namn på. Hon hade blivit kritiserad för hur hon hade klätt sig och lagt upp på Facebook. Tankarna jag känner genom det. Ja, alltså jag är ju ingen feminist. Men en kvinna borde få klä sig hur hon vill och lägga upp på Facebook. Bara hon inte visar mycket bröst. Alltså, är så här helt... Vi fortsätter dessutom. Pratar om. Ja, att kvinnor inte får klä sig hur de vill. Just det, det var det. Det var det. Nu har jag glömt. Kvinnor får inte hur de vill. Och vad är slutsatsen, tänker du? Och vad har du kommit fram till? Jag vill komma fram till det att kvinnor borde få klä sig hur de vill, se ut hur de vill, utan att vi ska döma dem. Det har du rätt i. Men... Och jag menar, ja, det kanske inte är vanligt att till exempel att tjejer klär sig i killkläder. Fast egentligen, då vill jag fråga en sak. Vad är det som är skillnaden på kill- och tjejkläder egentligen? Förutom storlekarna. Och tyvärr är det så att vissa kvinnor har det så. Ja, det är sant faktiskt. Jag känner en kvinna som vill vara anonym i det här klippet. Den här kvinnan har berättat för mig personligen att hennes man har bokstavligen slagit henne tills hon började blöda. Hon började inte bara blöda utvändigt utan invändigt också. Och för er som inte vet vad invändiga blödningar betyder, det betyder att man blöder inne i kroppen. Inre blödningar. Ja, tyvärr kan inte jag hitta det inlägget, men jag tror det var Metro som la upp den tidningen. För det som fick mig att vilja göra den här. Självaste. Så. Eller var det Expressen? Kolla Expressen. Nu ska vi se. Ja, här. Skojiga djur har lagt upp det här på Facebook. Huvudrubriken lyder: Nu möts 18-åriga Lisa Ajax av hård kritik från fansen efter den lättklädda bilden. Hennes fans är nu ursinniga över bilden som hon menade skulle stärka kvinnors självförtroende.
Och om ni vill läsa det här inlägget samt se videon så får ni gå in på deras sida. Jo, jag skulle vilja gå ut med en typ en Facebook-sida man inte ska följa om man inte vill ha en massa bullshit i sitt flöde på Facebook. Okej. Okay. Och den här sidan känner du till? Ja, det gör jag faktiskt. Vi kan se här... Jag vet inte om vi kan hinna ta upp allting i den här videon. Det kommer bli ganska långt. Jag måste ju korta ner också. Ja, men det här är det sista, vet du. Ja. Här är den sidan... Ja, ni får ju självklart gilla sidan själv om ni vill. Men jag tycker inte att man borde gilla den här sidan om man inte vill ha en massa bullshit i sitt flöde. Den här sidan heter GTA 5, Grand Theft Auto V. Och de säger sig att de är den officiella sidan på Facebook, fansidan, officiella fansidan till alla Grand Theft Auto-spelen. Men det de har lagt upp, bland annat, kolla på det här, GTA 6, släppdatum, kolla på det här, äntligen är det ute. Men nej, det stämmer inte för det är fake. Och den som, om det verkligen skulle vara sant, när man vet att GTA 6 skulle komma ut, då skulle Rockstar gå ut med det officiellt på sin hemsida. Och de skulle gå officiellt på det på Twitter och sin Facebook-sida. Ja, det har de inte gjort också. Det har de inte gjort än. Nej, inte vad jag vet i alla fall. Nej, inte vad jag har sett heller. Jag följer ju deras sociala medier. Men om inte du har någonting mer att ta upp så kan vi nog avsluta här. Ja, jag tycker också att det var ett bra lärdomsvideo. Och den här länken kan vi ju lägga in också sen, den du länkar. Till, vad heter det här? Vilken då? Den som du länkar mig. Jaha, den sidan, ja. Det inlägget, ja det kan jag länka till. Länk under det här klippet också. Vad sa du? Ja, länk under det här klippet så ni får se själva folket. Ja, för jag kan tyvärr inte läsa upp allting. Det är för mycket och vi har inte tid med det, tyvärr. Nej, vi har bara 15 minuter på mig. Men om inte du har någonting mer att säga så har jag ingenting mer att säga. Nej, då avslutar jag. Gillar att reklamera och ha det gött.